Korpivaara. Oj, aj, aj, aj! Vilken rullning! Aj, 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 aj! Så otäckt! När Korpivaaras bil kommer tillbaka efter den sladden har fått returen och stöter i Oskarsson. Nej, det var en rejäl otäck rullning. Korpivaara på insidan. En tuff omkörning, slår i Annervi där. De har närkontakt över krönet. Fortsätter här, får han en slatt. Kolla nu, Oskarsson kommer bakom där. Korpivaara ser honom inte. Vad gör han? 11-12 varv. En otäck rullning. Jag tror säkert att han är oskadd. Och att man snabbt kommer dit. Och som han har gjort. Och nu ser vi Oskarsson som reser sig upp där. Skönt. Ja, min erfarenhet är att den där typen av rullning brukar gå bra. Omtumlande naturligtvis, men det viktiga är att det inte tar stopp i de där lägena, att man slår i någonting, mur, vad som helst. Så länge bilen liksom går i färdriktningen och rullar så är det en omtumlande upplevelse, men med säkerheten som finns i de här bilarna så fungerar det här bra. Stolar, skyddsbur, bälten. Här får vi verkligen nytta av den rigorösa säkerheten som är en sån här racerbil. Rullar han egentligen? Ja, jag gissar på 10-11 varv. Ja. Nu vill vi inte ha några mer av.